Nu ska vi titta på Sveriges framtid. Ett tätare land, ett öppnare land där man kan interagera och umgås med varandra mycket mer än man kan göra idag. Men också ett land där man kan få lättare att få ett jobb, få lättare att få en bostad. Där ekonomin utvecklas bättre men där människorna också växer. Ja, jag tackar ja. Växa som människor. Fint! Men vad är det som kommer göra allting så toppen? Kommer det bli söndagsöppet på systemet? Är det kylt öl på systemet? Eller är det att de ska ta in det där jättegoda vinet jag drack på Mallorca en gång, men som aldrig har hittat sedan dess? Det hette sangria. Nej, han pratade om det här. Har ni sett det? Nej. För det var ett höghastighetståg och sådana ska vi få i Sverige. Och det är alltså de som ska få oss att växa som människor. Idag tar tågresan Stockholm-Göteborg cirka 3 timmar. Med ett höghastighetståg som åker i 320 km i timmen kommer det ta 2 timmar. Det är mäktigt. Det är bara det att den hastigheten blir det inte. Tågen skulle köras i 320 km i timmen på den nya höghastighetsjärnvägen från Stockholm via Norrköping och Linköping till Göteborg och Malmö. Sen kom nytt besked. 250 km i timmen skulle farten vara. Japp, man kom på att jättesnabbt också ju är jättedyrt. Så för att få ner kostnaden till ganska dyrt så tog man ner hastigheten till ganska snabbt. Så då tar det 2,5 timme istället. Från mäktigt till lite mindre mäktigt. Här på Trafikverkets karta så kan vi se var vi kommer kunna åka ganska snabbt. Och titta, det är den här biten av Sverige som regeringen älskar allra mest. Moder Sveas underkropp. Och där ligger det något intressant i mitten. Ser ni det? Mitt i skötet ligger Jönköping, jag menar Jönköping. Och där behöver de ju växa som människor, det fattar alla. Nu så kommer vi in i Jönköpings nya stadsdel Skeppsbron. Och det är här man börjar den stora stadsutvecklingen. Som till slut ska innebära att vi har 20 till 25 000 boende i det här området. Och det här området kommer ligga precis i närheten av stationsområdet till höghastighetsjärnvägen så småningom. Ja herregud vad bra det blir för Jönköping. De ska få ett av Europas största centralstationer och de kommer bli Sveriges nya knutpunkt. Även i stationsorter som Tranås och Värnamo råder spänt förväntan på projektet. Det är bara det att... Enligt nya planen har Tranås station försvunnit helt och både Jönköping och Värnamo stationer har hamnat utanför stadskärnorna. Ja. Va? Ska de inte få stationer helt plötsligt? Nej, i Tranås blir det ingen station alls. Och i Jönköpings station, den hamnar i Tenhult som ligger 1,5 mil från den platsen där den skulle ha hamnat. Och där man har byggt ett helt nytt bostadsområde för pendlare. Allt för att spara pengar. Det är lite som världens sämsta bredbandsaffär. Vi kommer dra fiber hem till kommer vi som vi har lovat. Men det är bara det att det kommer inte bli fiber och vi kommer inte dra den hem till er för det blev billigare så. Alltså dyrt är det fortfarande, något så in i helvete dyrt blir det. Men det blir inte riktigt lika dyrt. Det är så jävla dumt. Det är så dumt. Om man ska satsa på ny teknik så måste det få kosta pengar. Om man sparar sig i mål så kan man ju ge sig fan på att redan när bygget är klart så kommer det vara omodernt. Och tåg som går i 250 km i timmen är inte ens modernt idag. I Japan har man haft snabbtåg sedan 1964. Där har de verkligen växt som människor. Eller? Det finns ju för fan redan prototyper på såna här grejer. Japp, det där kallas för Hyperloop och det kommer gå i 1200 km i timmen. Du åker rörpost i en pipeline, Stockholm-Göteborg, pang, 23 minuter. Så jag är ledsen, men jag tror att den här svenska höghastighetsbanan kommer bli vår tids Göta kanal. Dyrt som fan och omodern redan vid invigningen. 2050 så kommer vi se barnfamiljer ta en pittoresk tur med picknickkorg längs med den här höghastighetsbanan och hoppa av i Tenhult som ligger ganska långt utanför Jönköping och spela minigolf till en kostnad av 200 miljarder skattepengar. Men nu blir det något annat.